residensets bibliotek och ger kanske en lite gammaldags brittisk känsla här inne. Och det stämmer faktiskt bra, för här har vi inredning från London. Ett skrivbord som är från London 1800-tal och även den här stolen från London med infällda svanar här i ryggstödet. Inget bibliotek förstås utan en öppen spis. Spisen har vi här och den är dekorerad med kakelplattor i fajans från Delft. Och motiven här är olika stiliserade figurer i lantliga landskap. Här i biblioteket så har vi mycket inredning av trä. Och vi har ju också de här träbokhyllorna infällda och tillsammans med bokskåpen av glas. Skåpluckorna här ovanför som vi har på nästan alla sidor är originallaveringar av Stockholmskonstnären Elias Martin som var verksam på 1700-talet. Och det är väldigt spännande tycker jag att läsa om honom och få information om att han umgicks flitigt med både Sergel och Bellman. Av intressanta inredningsföremål här i biblioteket skulle jag också vilja visa den här barometern från Dublin, signerad B. Champion. Här i biblioteket samlas vi ibland inför att vi går till någon av matsalarna. Man kan också ha mindre möten här, kanske för 2-3 personer, och jag tycker att det är ett fantastiskt fint mötesrum också. Här inne har vi lilla matsalen och här dukar vi upp när vi har färre gäster. Just nu har vi dukat upp till 6 personer. Här inne är inredningen till stora delar och möblemanget ska jag säga från Svenskt Tenn. Och vi har också till exempel här en matta av Märta Mås Fjetterström som heter Röda S. Och den är från 1920-talet. Och Märta Mås Fjetterström hade ju sin ateljé i Båstad och den är fortfarande i fullt bruk. En tavla här som man särskilt kan framhålla är Landskap, Bohuslän, målad av Carl Isaksson som var verksam slutet av 1800-talet, början 1900-talet. Och han hade också ateljé i Köpenhamn och var alltså verksam i Danmark under flera år. Herman Österlund var en svensk konstnär som arbetade under första halvan av 1900-talet. Här har vi honom representerad med Septemberkväll. Herman Österlund arbetade under större delen av sitt liv i södra Sverige. Och jag vet inte, men skulle möjligen tro att det här motivet är hämtat från Skåne.